Häng nu med oss, Filip och Fredrik och Kanal 9 till Hollywood och Oscarsgalan. Gala, kvällarnas galakväll. And the winner is... Det blir en frossa om film, skådisar, gäster och annat. När Filip och Fredrik ställer till med fest på Kanal 9. Joyous, radiant, fun. Det är den mest magiska av galanätter. Den kallas Oscarsgalan. Spendera en oförglömlig natt med oss. Söndag från klockan 11 i Kanal 9.